Så. Ja, vi sitter likadant. Vi sitter, precis, ska vi sitta likadant? Vi kanske inte behöver över andra sidan. Hej allesammans och välkomna tillbaka till den tredje och sista delen i vår färgserie med Sara. Sara heter jag och jobbar här på Sweef. Mycket med marknad, även med kundservice som vi alla gör. Och idag ska vi väl gå igenom lite do's and don'ts, liksom vanliga frågor som vi får, som vi ställer ibland. När man tänker kring färger och färgkombinationer så har vi ju i det förra avsnittet så tipsade jag om mina bästa färgkombinationer. Men du har säkert fått lite fler frågor från era kunder. Det finns egentligen inga fula färger. Det finns bara bättre eller sämre färgkombinationer. När man börjar med en färgsättning så kan man tänka vad är det jag ska behålla i lägenheten eller i det rummet som man är i. Och så kan man utgå från det och det kan vara ibland är det en matta, ibland kanske man har en tavla som man vill utgå ifrån. Då brukar jag plocka ut färgen ur den tavlan eller ur mattan och plocka in dem på soffa eller soffkuddar. Någonting som jag ofta tycker blir lite för stark kontrast, det är om man matchar färg med vitt. Som ni ser här, den här vita kudden, den lyser väldigt mycket tillsammans med de andra färgerna. Så i en harmonisk färgsättning så tycker jag att den ska också. Den slänger jag ut också faktiskt. Hej då. Svenska hem, det brukar vara. Vi slänger bort den. Kan vi få lite grönt? Och den vi har ju en väldigt fin grön sammetsgardin här bakom, så jag tycker att det är väldigt fint att matcha ihop bakgrunden bakom soffan med kuddarna på soffan. Och mattan också har vi dessutom. Och mattan. Ja. Mm. Snyggt. Nu börjar det bli riktigt snyggt här. Harmoniskt och fint. Och mitt bästa tips, det är faktiskt bara börja våga och börja testa sig fram. För många tänker att man måste ha den lyckade färgkombinationen direkt från början. Men även jag som har jobbat som inredare i 15 år, jag provar mig fortfarande fram. Lite, ja, det är ju också en trend nu. Ja. Vi har suttit inne väldigt länge, vi har inte sett så mycket. Ja. Så vi längtar efter mera färg och mera mönster och det som är trendigt nu, det är ju more is more. Och gärna, ja, mycket mönster och mycket färg. Ja. Ja, jag tror det jag tänkte. Det är liksom, vi... Nej, nej. Okej.